Hallå där! Niklas Holmgren här. Hörrni, ni har väl inte missat våran vlogg? Holmgren kommenterar på YouTube. In och titta och följ, vet jag. Det gör alla moderna människor. Är det någon? Perfekt. Välkomna till Holmgrens kök. Idag ska vi tillaga något italienskt. Min gode vän, lagkaptenen för detta i Atalanta Bergamo, sitter ju i Stockholm på ett hotellrum. Har inga möjligheter att komma till sitt kära Italien. Vi ska pigga upp honom lite och göra honom lite glad med lite mat. Jag har hittat en egen italienare, han är också min kameraman, så det är väldigt praktiskt. Alessandro, vad är det vi ska laga här egentligen? Tagliolini con salmone mascarpone. Ah, har vi inte pasta? Jag har ju här fullkornspasta, nyttig och fin. Ta bort det. Vi kör egen. Jag är jättebra på att koka. Inte minst fullkornsmakaroner. Då gör vi så. Vi har 400 gram mjöl här. Ja, ja. Vovo. Luovo. Luovo. Det här gör vi alltid i Sverige, förstår du. Oh! Jag heter ju Niklas. Ska jag moja? Ja, moja, moja. Moja, moja, moja. Mer, mer. Kör, kör. Oj, ännu mer. Det är en soppa fortfarande. Det är soppa fortfarande. Mm. Har vi inte gjort för lite? Glenn är ju hungrig. Vad fan är det här för skit? Glenn, smaklig måltid. Smaklig måltid åt folk. Nu börjar det liksom släppa lite på fingrarna och bli lite mer... Nu börjar det se lite okej ut alltså. Alessandro Altono, tonno. Alessandro Altono. Okej, patient. Nu är det överkurs. Nu gör du bara för kameran. Världens längsta film. Nya Ben Hur. Slow TV. Det är du och älgarna som konkurrerar. Vad är det för fel på snabbmakaroner? Jag har stått där en timme nu. Det känns stressbollet. Det här ska vila. Vila. 30 minuter. Vad ska vi göra då? Såsen! Oj! Vad heter den? Tagliolini, salmone, mascarpone. Tagliolini, salmone, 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 det är lax. Och sen var det sista? Mascarpone. Macarone. No, mascarpone. Mascarone, mascarone. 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 Ah. Mascarpone. Mascarpone. Ah, mascarpone, macarone. Vad är knivarna? Har vi några bra knivar? Vill ha en jättebra kniv, får se. Jeanette. Vill du ha en jättebra kniv? Mm. En jättebra kniv. En vass. Ja, ja. En vass. Ja, en vass. Okej, jag har gömt undan den för att den är ja. Då får du gömma den igen sen som Niklas vet. Jag vill göra laxen. Laxen är sist. Jaha. Då gör jag de gröna. De gröna persilja. Tips. Vi tar en liten klump där. Och sen... Så här gjorde jag, vet du, när jag gick i slöjden. Så frågar jag alltid fröken. Fröken, hur var man gjorde det här? Fröken, kan du visa mig? Så visa fröken alltid. Till slut hade fröken gjort den här saken i slöjden. Åh, vad fin, sa fröken. Det här får du minst en fyra på. Det här receptet, Alessandro. Ja. Vad hittar vi det? Ja, det hittar ni här på bloggen. För att jag tror inte ja, just det. Holmgren kommenterar på YouTube, där finns receptet. Salmone. Det är inga jävla ålar. Du tror att det här är ålar, för det är från Åhus. Ålhus. Nej, nej! Det här är salmone. Norvegiser. Det kan man inte katta dem åt det här hållet direkt då? Nej. Du får göra som du vill, tycker jag. Du får göra som du vill. Vaj, Niklas. Sådär då. Ja, precis. Här står producenten, här står vi och jobbar, Alessandro. Här står vi och jobbar. Producenten står och pratar i telefon. Sen förstör han. Vem kan segla för... Vem kan baka för utan mjöl? Ja, Italien här. Se på i kikan nu. Ja, tack. Den där är stor och liten kavel. Det här är liten och stor kavel. Titta om du är osäker. Så, ja. Lägger du mjöl. Ja. Och sen det du gör, du börjar rulla. Och sen, du tar det här rulle och du börjar kutta. Kolla.
Voilà! Oj, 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 det är som baguette, det är allting. Tagliatelle. Tagliatelle. Tagliolini, producenten tagliolini. Också. Ja, ja. Vi säger tagliatelle. Tiden går. Det är faktiskt en, en proffsspelare, jag vill inte nämna några namn, som sa från frågan om han skulle bli proffs i Italien. Har du lärt dig någon italienska då? Nej, inte ett dugg. Jag vet inte ens vad spaghetti heter. olja, nu vet jag. Det där räcker. Så. Ja, ja. Det brukar jag räkna för att det ska bli sekunder. Det brukar jag räkna en elefant, två elefanter, tre elefanter. Lax för lax! Där, det är fint. Fint, Olga. Bra! Så, ja. Oj, det peppar. Känner som hemma, men ta ingen bira. Ge mig mascarpone. Perfekt. Kasta pasta. Det är inte nervös för att kameran är på nu. Nej, men det är bara att det är ganska mycket. Ja, jag sa att vi ska ta den andra pannan. Nej, det är inte mycket. Du... Här har vi då äntligen fått fram våran tagliolini salmone. Tagliolini salmone. Nu ska jag tjuvtitta. Mascarpone. Det här kommer Glenn tycka om. Men mer salt! Mer salt! Men där sitter han. Nej, det var en tjej. Titta Glenn! Ja, äkta italiensk mat direkt från spisen. Tagliatelle salmone. Tagliolini, salmone, mascarpone. Tagliolini, ja. Är det inte lite finare än den här, den lite bryn, va? Det är, kanske var de jag gjorde. Prego, som vi säger, oj. Här i Vasastan. Prego. Prego. Ja, vi är i Vasastan nu. Och det gick, han är från Perugia, har sagt det. Ja, det har jag sagt en gång. Ja, du har sagt det 100 gånger. Ja, men det kan inte... Men var är han ifrån egentligen, han där kameramannen? Han är från Perugia. Ah! Ja. Nej, igen, ska nu pepparoncino. Ah, nej, nu kommer pepparoncino. Va? Pepparoncino, ja, ja. Det är egentligen vanligt. Pepparoncino. Pepperoncino. Pepparoncino, det är egentligen chilipeppar bara. Men det han säger är lite finare, för det ska, han vill vara lite märkvärdig. Det är alltså gjort från början. Med äggen och alltihopa. Då får jag säga så här. Mm. Ett klart och koncist betyg. Ja. När jag räknar in precis allting. Mm. Ungefär som jag gör när jag tar matchen rätt upp och ner. Ja. Då är det så här. Ja. Man tänker på att det har stått i köket. En från Perugia som kan det. Mm. En nolla från Spånga som inte kan någonting om det. Men han lade ner med... manken i det. Järfälla. Järfälla var det ja. Och du lägger ner själen i det. Och ja. Tiden i det. Plus att den sen har legat i en bil i en halvtimme. Mm. 45 minuter. Mm. Linus som säkert håller att lite sen med att hämta fat och grejer på vissa ställen så det 20 minuter ja, till. Sen. Ja. Så säger vi, det har legat så här nu i över en timme. Ändå smakar det bra. Mm. Sen blir ju pastan alltid lite strakott och det blir det ju liksom. Va? Den blir lite mjukare när den ligger så här läge. Man räknar in allt det då va? Så blir det nog en 8 på en 10-skål. Ja, jättegott. Pepparoncino. Sen ska vi skorpla bowling den. Skorpla bowling. Det är du bra på. Nyckeln dit eller vad fan, jag låser upp, kommer du in bakvägen eftersom du pratar så? Jag snackar med grabbarna, gå in bakvägen. Mm. Vill vi gobbling? Det är bra bobbling va? Nej, men jag lär ju slå er. Han från Perugia kan ju absolut, jag kan inte stava till bobblingen. Och du har inte spelat så mycket ändå sista tiden. Och Linus kommer ju komma för sent. Vi har ju spelat klart nu. Sätt er nu och ät grabbar. Spring inte där med kameran. Det är nog med slow tv. Ja, det var fantastiskt. Vet du varför? För på det här hotellet, va? Elite Palace, har jag bott i 15 år. Det är makalöst bra alltså. Allt är perfekt. Trivs med alla och alla hjälper till. Men det finns en sak som inte finns. När jag äter inne på Bishops där. Ingen pasta. Så det var ett jätteval du har gjort. Det är slut. Empty. Vilken succé, Perugia. Vad gör vi nu? Vi ska spela bowling. Bowling! Strike! One! Nej, fan! Va, såg jag någonting? Hur går du och bär grejer?
att jag har spelat en gång sista 10 åren kanske. Och det kanske Holmgren har övat på lite mer. Men du kan få köra med de här, de har ju staket nu för tiden. Staket? Ja, så kan du inte få åka i rännan. Renna menar du? Ja, så du tog i rännan. Det har gått med kemtvätten nu. Du hade ju kemtvätten bekymmer förut med kläderna. Bra, och så fick jag en ny tröja också. Så kan, fick den, du en ny tröja? Den Atalanta overallen gick jag sig själv ner till kemtvätten. Ja, ja, just det. Ja, just det. De och kom det. Tillbaka också. Ja. Nytvättad och fint. Det är inte mycket poddar nu längre. Det är mer vloggar. Ja, ja, du har blivit modern. Jag har gjort 197 stycken. Vi var närmast på 200. Vem var den första poddgästen i Hångarna? Jag. Ja, Glenn Strömberg, och nu är ni 5 miljoner som har lyssnat. Du gick i bräschen va? Ja. När jag startade något så brukar det bli vulkanartat efter. Ja, det blev det. Vi måste ha en bra gäst i 200. Det är därför jag funderar på Björn, men jag vågar inte ringa. Jag kan prata med Nadal och Djokovic och Federer och allt de heter. Va? Det är inga bekymmer. Men Björn Borg. Ja, vi får. Ja, du har haft scenen på det. Ja, jag han träffar ju han ofta nu. Jag har flera Glenn i Polen. Han träffar han i veckan och träffas alltid på Kap Verde. Det kan vara en bra idé. Nästa gång du åker till Kap Verde och Borg är där så ringer du. Och så får du åka ner på semester en vecka. Och göra den där nere! På Kap Verde. Vilka bra idéer. Har jag löst den biten också? Glenn! Va? Ibland kommer du med bra idéer. Ibland? Ja, det är en blind höna. Nu går vi. Ibland? Ja. Nu vill vi se om du är blind i spelet här. Här är det öppna dörrar. Ja, tack. Välkomna in. Tacka. Edgar Davids, Oliver Kahn, Henke Larsson, Van der Sar. Vem är det där? Ja, det är ju Vardy va? Raffa och Gerarden, Ronaldinho. Vad var det där då? Ja, det var mycket vackert och mycket bra. Vad heter han? Det fattades en, det skulle du sagt. Det fattades en skulle du sagt. Strömberg. Men du är aldrig snäll. Strömberg fattas. Här är Glenn. Åh, vad trevligt. 44 har jag, 45 har du. 44, 45. Jag leder så här långt. Mina damer och herrar, varmt välkomna till Birka Bowling. Där Glenn Strömberg, den före detta lagkaptenen i Atalanta Bergamo. Han har fått ner 6. Han går för spärr. Han går för spärr. Han går för spärr. Nej! Åh, vad nära så. Åh, vad det låter skådeglädje den. Nej då. Oj, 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 oj. Har du limmat fast den där? Oj, oj, oj. Är det inte roligt? Har du limmat fast den där? Ja, för mig. Det är som är ditt trav. Du är nära. Du gör allting så bra. Själva du talar. Ja, jag såg. Det var bästa slaget. Det var lite för löst. Det var lite för fjolligt. Det var liksom puff. Det gick inte riktigt starkt ut åt höger som man skulle ha gjort. Men själva riktningen var ju perfekt. Yes! Strike! Nej. Jag går ner i rännan den här. Det gör jag det. Du säger det. Du får in det i mitt huvud. Jag vet. Nej! Ursäkta. Det finns det här med staket. Kan man ta den här glänspelaren så du kommer ner i staket? Glenn, nu tar jag fram mitt riktiga klot. Oj, ska vi skruva? Nu har vi lekt färdigt. Nej, det klarar du aldrig. Oj, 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 det är sådär. Oj! Kan det gå? Ja! Aj, aj, aj! Aj, aj, aj! Aj! Aj, Kerstin. Har vi sjukvårdare? Ursäkta, har ni damklot? Halkade. Järfälla Åsa 0-1. Nu kommer han, Järfälla stolthet. Han har spelat sämre och sämre under dagen. Och det blir inte bättre nu heller. Det blir inte bättre nu heller. Jag sätter inte den första någon gång. Jag tappar den där, men sånt kan hända även den bästa. Va? Han försöker ta en genväg höger till vänster och det blir alldeles för mycket till vänster. Här kan han eventuellt få ner en av de där 4 som är kvar. Jag tror det blir 0 faktiskt. Han är så irriterad och han är så smal nu så... Nej, mina vad gör han? Damer, mina damer och herrar. Han sätter allihop. La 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 la. Tyvärr har vi inte många sekunder att avsluta för det är ett långt, långt avsnitt det här. Så jag gör bara så här. Etta. Tvåa. Nej, 1-1. Jag vann första. Sammanlagt och högsta. Jag vann första, du vann andra. Det är egentligen en avgörande på gång. Så här kände jag mig i första serien mot Glenn. Så här kände jag mig i den andra serien mot Glenn. Glenn, vi fick du komma ut från hotellet. Ja, det är jag som ska säga det. Helt underbart att komma ut från hotellet. Härlig eftermiddag. Fick pasta från den här grabben.
fick slå honom i bowling. Nej, i en serie. Jag vann en. Vann sammanlagt och högsta skåren tog... Ja, då fattar ni va? Det räcker så. Han pratar ju på ändå, men vi stänger då. Ja, jag sa sist. Jag går själv då. Ja. Hej då. Däråt i Göteborg. Hej, hej. Che cazzo, sei un perdente. Proprio un perdente. Non vince mai questo. Andra benet, andra benet, andra benet. Vi är på Birkagatan och Noah håller på Liverpool. Ja, ja, visst, ja. Det. Men nu, det viktigaste är att ni inte vet det. Vi spelade bowling. Han torskade förlorade. Nej, jag vann en serie och förlorade igen. Jag fick flest strejkar och spärrar sammanräknat. Kan vi vara lite tacksam när man har bjudit på kek?